Oh, fan. Vad i helvete? Hallå fotomodellen, men känner inte igen dig. Hur är det? Hej. Jag har med mig ukulelen ifall det blir lite ansvar. Trevligt. Ja, visst. Är det trevligt? Steg på, steg på. Ja, tack så mycket. Är det Don? Någon som känner sig manad? Du kan jag når inte här dallor jag tagit. Då får jag... Dagens julspecial är vi... Ja, gå förbi Daniel. Hos mig. Ja, men... Mer specifikt. Hos mig. I Sweden. Ungefär där någonstans. Åh oh, ja! Vad sa du med? Jag såg inte att det var du som sa du. Är du skelögd eller? Vad det för saker du gör? Jag vet inte. Det verkar vara du som... Ska man väl inte laga på den här? Alltså, fan, det blir den bara brända på utsidan. Nej, jag menar, vad ska man säga? Den är... Kvällen är ung. Det spelar ingen roll om man är gammal eller ung själv. Den... Kvällen är... Kvällen... Man brukar säga att kvällar börjar vid 5 och håller på till 9-10 till. Sen blir det ju natt och varv. Alltså, då är kvällen... Då är den ju kanske 3-4 timmar lång, va? Och det är ju ändå en ung tidpunkt på dagen. Ja, fräsk igen. Relativt roligt. Bert blir ju så lycklig. Nu gick det inte när kameran kom fram, blev man nervös.
Det är någonting jag har lärt mig av Helena, men alltså silikontuttar, det är också tuttar, de har också känslor för jag menar, det är också. Ja, nej men det är trevligt. Det är jul. Det är jul, va? Senap på din skinka. Jajamän. Är det någonting du vill dela med omvärlden? Senap på skinka. Vad i helvete. Nej, men senap på skinkat måste alltså bre. Det här kommer bli gott, det tycker jag. Det tror jag. Men, alltså det som blev bäst, det var ju ta med fan Jansson. Är det så? Jansson. Ja, vi lyckats bra med grabbar. Det är bara hylla oss själva. Tjena, nu måste vi ihop alla våra hjärnor. Vad menar du? Det blir bra. Alltså det är lite, är det inte lite kanel i det? Lite kanel, lite kardemumma. Kardemumma? Kardemumma. Det är lite stökigt. Nej, jag ser då. Vad hade han sagt? Nej, men om jag skulle ta och kila iväg och kanske köpa lite mjölk då till. Ja, okay. Ja, till fika. Ja, visst. Ja, mjölk. Ja. Så kan väl ni gå och sätta er så länge då. Ja. Så kommer jag snart tillbaka. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ja, hallå, hallå! Men tjena, det är Tomten. Tomten, vem? Långberg, vi vet att det är du. Långberg, det är inte Långberg, det är Tomten. Jag röjt honom från... Ända från... Har du sett en sämre utgång? Erik, lugna ner dig nu. Nej, men skit i det. Det är inte värt det. Alltså. Erik. Det är väl killen i mitten där bakom. Det är vår komp... Ja, komp... Det är Erik. Han tycker inte om tomtar. Han är en av oss för det. Det spelar ingen roll var han är ifrån. Sitter du här och ser ner på Erik här, eller? Nej, jag sitter nu.
dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime, ameno, o mandare in perrabi, ameno, timere, timere, lanciremo. Det är inte värt. Det är klappar. Ut! Jag får stöd i färg. Nu får du inte jävla klapp på där. Nu kör! Säg jag ska! Innan ner du. Ja, det är så. Hej! Ja, jag var. Kom, jag var tillbaka. Tjena, bossan. Vad gör du? Trodde du var tomten, alltså? Mjölk till fika. Ja, jag får mjölk. Ja! Nej, ja. Hej! Okej, sorry. Nej, fan vad kul att ha det här, alltså. Vi har fått present. Tomten var liksom här. De är inte så jävla varma. Jo, de är varma som fläsk. Min är inte varm längre. Tack. Just det. Ja, men ska vi ta utsläppna då? Jajamän. Ja, tycker du? Ja, det tycker jag. Eller? Ja, då. Ja, då. Men har du någon idé på hur vi ska göra? Ja, jag har gjort lite lappar där då, så vi kan... man drar av sin lapp och sen så får man ett nummer 1-5. Sen i den ordningen får man ju välja då 1 först, 5 sist. Så jag lägger fram julklappen här, då så får man gå och ta sig i sin ordning, så att säga. Gör det, gör det. Ska vi skaka runt på min liten hatt eller något tydligt? Detta är jag så här, bara. Ska bli så himla spännande. Lite spännande. Ska det bli. Sådär, och vem börjar? Talle, ska vi köra ett lottsystem här så får börja lotta? Kör vi Erik först då. Ja, vi gömda. Gömda. Nu tog två där. I just love Erik Palmy. He's such a natural skill player when it comes to taking lotteries. Nej, men då kanske jag börjar. Kan ni inte se ettan? Har vi där? Ettan? Vi ser. Det är han här, då. Det är han in. Nuffe. Nej, den har jag ju suktat. Vad oh, fan. Får man klämma på klappan eller bara... Nej, du får bara ta en, alltså. Random. Man får inte ta sin egna present. Nej, får man inte. Denna tar jag då. Vem är det ifrån, Anton? Det är... God jul, grabb från Daniel. Hej Daniel! Vad då? Ser vi Anton? Är jag som ska öppna den? Då får du är du rädd om det så? Varför inte? Ja, jättebarnbarn. Vad kan det här vara? Är det någon vas eller något? Det kan du se. En fotboll? Det är ömpåligt allvar. Ja, men då är det inte en fotboll. Nej men är det inte Nasse? Ja, det är det. Som jag har längtat efter denna ikon. Smaggrisen, Nasse. Jag har ju sparat pengar så länge för att kunna köpa dig, men nu får jag dig. Ja. Tack Daniel. Ja, det är kul att du är glad. Tack så mycket. Oh, då är det jag. Mitt är grymt. Jag tycker det känns lite fel att Panning säger mitt paket är bra. Nej, men vi tar väl det här då. Det står ingenting på det, men... Ja, det får man. Oj, är det... Pannings gamla romkassor. Ja, de ska man vilja lägga sina händer på. Fan, vad är den gjort? Det ska vi ta. Väl så efter det. Vad händer? Nej, jag spelar inte så jävla känsla! Det finns. Ja. Och skam den som ger sig. Emil. Ja, tre, det var jag då ju. Jag väljer ju inte mitt eget procent. Jag väljer ju inte Emil. Så det blir ju då. Det är för mig. Det vet jag inte om jag vågar ta heller. Jag vill ta det för tusingen. Ja, men jag gör det då. Annars är det bara din egen omgivning. Det är fan lite bra, vet du. Är det? Ja. Då betyder att Lugge kommer få min. Det var mysigt. Nej. Jo, det är ju. Jag är fyra. Ja, det står. Det är så spännande. Ja, så fick jag själv. Det var du.
Han är fin. Nu får du... Hur fan ska du ha det? Du öppnar dem på rummet. Jag tänkte att du gillar ut och gå. Och sen är det inte så stor byggd. Så jag hoppas att jag skulle komma till dig. Vad är det för något? Ja, det är en sån reflex. För vad? Det är one size. Det skulle bli lite rutt. Det är som att köpa en chokladkola. Va? Va? Jag vet inte att jag ska köpa en chokladkola. Det blir en spel. Det är en utan att jag får knappa. Åh, stor vins. Stor fan. Jag får väl. Jag gav det över till en för kampen. Så sa det ingen säger. Då är det bara du på. Är det på mig? Alltså, är det en superdeal och nej? Nej, jag tror inte. Superdeal? Jag tror jag öppnar den hemma. Det är mycket mer spännande. Det är på dig, Anton. Ja, det är på mig. Nej, det är på mig. Är det för att jag har slått in den här? Ja. Ja, skippa tejpen och så. Nej, lite mycket tejp kanske, men det tycker jag. Det kan väl vara bra. Nej, men det, du kan inte gråta. Det är så fint. Jag vet att du gillar hästar. Jag älskar ju hästar. Och trappingar. Det ser ut som en flygvärg. Vad är det? Är det som magneten? Ja, den där bunken vet jag inte. Det är inte mest av vidare sett. Ja, du. Den här har du sett någon fina gris någon? Jag har hittat en så jävla fin sten och skrann. Grabbar, vad säger ni? Ska vi ta oss en jävel nu efter en lång dag? Ja, för helvete! Det kan vara gott, va? Ja, det kan vara gott. Fram med spriten. Då gör vi det då. Fram med spriten. Ska bli gott.